Hallå mina vänner, jag har satt fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Häng här i GTA, loggade precis in. In i en random server. Och idag har vi, alltså lite oväntat. Väldigt oväntat. Det förstörde mina planer. Jag är glad dock, det är jag. Jag är glad, lite stressad. Men du ska då vara vänner är att vi ska plocka hem en, inte en sån här då. Nej, nej. Inte en sån här. Han var 800 000 va? Vadå 800 000? Skojar du med mig? Okej, vi ska plocka hem en sån här. För 800 000 mina vänner. Wow. Wow alltså. Vi plockar hem den dit. Det de gjort idag är att de släppte en ny bil i GTA. Det är torsdag, det är en ny bil. Ni kommer se den här videon på fredag. Egentligen. Alltså här, lyssna. Här är det roliga. Ja, imorgon är DreamHack, jag ska ner dit. Så jag håller på att fixa massa, alltså hela dagen har jag fixat massa videos. Så jag har fixat massa videos för helgen. Jag har fixat videos för hela nästa vecka också, right? Så att hela nästa vecka så har jag fixat videos fram till fredag. Så att det blir att vi har 5 dagar, sen när jag kommer hem på måndag efter DreamHack, har jag 5 dagar där jag bara kan typ så här ladda upp videos på Morisil-kanalen, pimpa om BRZ och streama. Jag behöver inte spela in någonting utan ni fattar. Så det kommer vara jätteskönt, alltså jag känner det, för DreamHack är nu under helgen och jag kommer behöva chilla lite. Jag har jobbat hårt hela veckan, så är det DreamHack liksom. Så jag kommer vara mosig, jag kommer vara trött. Så att jag tar lite måndag, tisdag nästa vecka blir helg för mig. Och sen så bara streamar vi, typ chillar. Alltså jag kanske kör någon stream på måndag eller tisdag också. Bara sitta och chillspela liksom, ni fattar, bara ha det nice. För som ni vet, alltså jag älskar att spela in, jag älskar det verkligen. Men typ att sitta och redigera, göra thumbnails och svara på mail. Jag vill hellre bara spela. Alltså det är det jag gillar. Det är min favorit i hela tuben. Är det. Det ska bli fett nice. Men det som hade hänt då är att jag har spelat in en video. Vad händer? Tja kompis, snälla backa inte. Perfekt. Jag har spelat in en video som skulle upp imorgon. En GTA-video där vi köper den sista bilen i GTA. Det är det. Det finns en bil i hela DLC:n som jag inte har köpt. Och den köper imorgon. Det skulle varit imorgon. Men jag blev sjukt överraskad. Jag blev så överraskad med den. Jag trodde den skulle inte alls vara så bra som den var. Men den var så nice. Alltså en riktigt nice bil. Men idag så släppte de en liten överraskning. Jag släppte den här bilen. Så att jag blev helt ärligt talat överraskad. Ändå glad, men släpp in mig. Oh no. Lester, jag ber. Jag ringer dig 3 på morgonen. Han körde den där polisen över sin polare. Vad oskönt, nej, lobby var. Jag bara pippar min. Yes, Lester, alltså vilken. Han svarar på 1 sekund, 3 på natten. Man behöver såna vänner alltså. Man vill inte vara en sån vän som ringer 3 på natten. Men man behöver såna vänner. Åh, vad ful det där. Vad är det här? Här är ju thumbnail moment alltså. Kan vi vänta här? Alltså vinka. Den är så ful. Vad är det vi har köpt? 800 000. Ej, kolla ratten. Ser ut som BRZ alltså. Wow, vad dyr den är. Oj, avgasrör under. Ooh, spännande. Wow, vad sjuk. Jag är så förvirrad. Men så det jag gjorde i alla fall var att jag skickade iväg, eller jag planerade om videon. Så att imorgon så skulle jag ha kommit upp en video där vi köper den andra bilen. Men den kommer på måndag istället. Så håll utkik på måndag mina vänner. Då blir det GTA att köpa video. För ni vet inte, alltså det var en nice bil. Jag blev så överraskad, jag trodde inte det. Jag blev riktigt imponerad. Men idag är den här bilen 800 000. Än så länge är jag lite tveksam alltså. Skönt den landade då. En bra fjädring på den såklart. Wow. Jag är så van vid att alla blir... Oh my god! Ofta det där hände! Kom tillbaks, vem var det där? Aldrig i livet att vi träffar. Tänk att alla beslut man har gjort i livet. Alla beslut jag har gjort någonsin och den här snubben har gjort någonsin ledde oss till precis den här punkten. När vi båda flyger ner i ett tv-spel i exakt samma sekund. Bara att jag ska t-bona honom. Skicka honom till Bahamas och sen så bara åka vidare. Fattar ni? Alltså tänk ifall inte GTA hade släppt den här bilen idag, då hade inte det hänt. Alltså. Ifall jag hade bestämt mig för att gå på toa innan, då hade inte det hänt. Det är en märklig värld vi lever i alltså. Sitter jag här och bara blir helt filosofisk efter att jag råkar ramma något i GTA. Jag är konstig alltså. Den här bilen var dock rätt skön att köra än så länge. Lite svårare att svänga dock. Okej. Vi får se med modsen. Jag är tveksam.
Jag tror inte man kan ta dem till Bendis, va? Nej. De har inte sett Bendis bilar på evigheter, vilket är så tråkigt. Jag pratar också lite om nästa uppdatering i nästa video, så den får ni inte missa. Okej, okay, bromsar, motor, på med det, avgasrören. Jag gillar avgasrören under, så de tycker jag inte vi ska ta bort. Det verkar inte som man kan det heller. Man kan ha dem att de kör gjorde i... Ja, det här kan man ha sido avgasrören. Ja, okej, okay, men jag gillar när de bara stack ner en pinne där. Alltså, så här, bara... Låt den vara, så vi behöver inte... Ska vi göra short... Ja, det, vi gör dem lite kortare. Explosive låter vi vara, grillen. Ja, men den kan vi ta bort. Alltså, jag menar, det är inte att bilen blir snyggare, fulare. Vi tar bort motorhuven också. Okej, okay, varför inte? Oh, ja, vänta. Ja, vi ska ju ha en blåsare. Alltså. Vi ska ju ha en... Jajamensan. Vad är det här för bil? Jag snackade lite om den här bilen också. För att den har inte släppts på flera veckor. Men nu så släpptes den helt redan. Oh, nice. Den här var snygg. Keeping it simple. Den här var nice. Den här gillar jag. Old school gas. Den var snygg. Den här var också fet. Vapid fuel injected. Eldflammorna. Nej, tack. Nej, tack. Nej, tack. Nej. Jo, tack. De här två var nice. De här två var nice. Eller den här. Jag gillar den här. Det var bra känsla. Alltså, det är en fet bil, men bara lite annorlunda. Okej, okay, jag gillar. Den är annorlunda, det är soft. Vi behöver inte ha 15 till superbilar. Något jag behöver dock, jag har en bugg på min... Alltså, bara på datorn på kontoret. Alltid när jag spelar GTA, kolla. Jag typ går in på mattfärg, typ metallic, och så trycker jag en gång. Men datorn registrerar som att jag trycker två gånger. Så att ibland har jag råkat köpa så här saker av misstag. För jag bara går in på secondary color och bara, ah, undrar det ser ut i krom. Och så köper det krom. Jag bara, va? Eller fattar. Det är katastrof. Ifall det är någon som också har samma problem eller vet varför, så alltså, kommentera jättegärna och hjälp mig. Jag behöver hjälp. Vi kör sportstolar, vi kör de här, bara ren kolfiber. Det är så här. Man kan ta bort taket. Man kan ta bort allt för den här bilen. Har vi ens en bil kvar? Wow, vad sjuk den är. Den är ändå nice ju. Vi kör den här och så sätter vi... Sån här, vi skippar roll cage alltså. Jag håller på. Alltså kolla, hade jag dubbeltryckt där hade jag sålt den. Jag vill typ inte sänka den också. Vi låter den vara högre. Jo, vi låter den vara högre alltså. Okej, transmission, turbo ska vi ha. Däcken är... Alltså kolla, byter vi däck? Nej, den byter bara framdäcken. Okej, då kan vi byta däck. Jag tror den skulle byta bakdäcket, men du är inte. Bra. Vi byter däck då. Kan vi ha likadana som de vi har där fram? Ja, det är de där. Jag vill låta dem vara. Vad tråkigt. Men alltså, så här, jag menar, man vill inte... Det är ingen idé att byta dem. Custom tires. Nej, vi kan inte ha det heller. Bulletproof tires. Och... Windows. Vi tonar rutorna. Jajamensan, 5000 spänn. Man aldrig kommer få se igen. Alltså. Okej, då är det bara måla om den som gäller. Vad tänker vi här då? Alltså, jag vet inte vad man... Jag säger så här, än så länge köp inte den här bilen. Jag vet inte varför ni skulle göra det. Jag vet varför jag gör det, så att ni slipper. Men jag skulle inte... Hade jag suttit och spelat GTA, jag hade inte suttit och spelat spelet fett länge. Suttit helt trött för att jag var tvungen att vara vaken den natten för att försöka grinda pengar. För att sen lägga alla de pengarna på den här bettan. Jag hade inte sett det som en bra investering alltså. Men ifall den har flammor på sig, ska vi ha flammor eller? Det är vi ute efter. Då kanske det känns bättre. Lite flammor. Alltså nej, jag vet inte. Vad gör vi ens här? Vad är det här för bil? Den är så konstig. Jag vet inte. Vad vi ska göra med den. Så bara göra en grå. Det är kanske inte så fult alltså. Bara grå är det. Är det här okej? Okay? Allt okej okay, inte. Alltså vad har vi? Den här kostar 800 000. Nu är den fullmoddad dock. Den är ju nice. Det är den. Åh, jag kan inte svänga. Jag kan inte svänga. Det är någonting konstigt med svängradien på den här. Kolla. Jag... Något skumt med svängradien. Någonting är skevt alltså. Något är väldigt weird. Okej, ska vi gasa framåt här. 800 000 med det här vänner. 800 000 alltså. 800 000. Fattade dock vad som skulle göra allting värt. Ifall vi drar till hjulet och snurrar lyckohjulet och lyckas vinna det. Ni vet att det är det enda jag vill göra. Jag vill bara vinna en gång. Jag vill bara få en bil. Spelar ingen roll för jag har det. Så länge jag får den. Han var likadan! Oh, han spangade! Jag tog sönder hans bil. Förlåt, kan vi byta? Jag testar in istället. Jag vill testa in. Vehicles, han får ta min.
Change! Han får ta min istället, vi byter bil! Let's go! Hur hade han gjort sin? Kolla, han hade också tagit på, han tog bort fronten. Han tog bort... Han satte på avgasrör på sidan. Målat om dem dock. Amerika-flaggan är på. Hans bil var... Nej, den är också svår att svänga, men lite lättare än min. Alltså, lite lättare än min. Har han gått och hämtat, har han gått och hämtat min, eller? Jag hoppas han gör. Han får gå och plocka den. Jag går ut och... Jag menar, vi har en lånebil nu, så vi kan ju... Jag har en idé. Nej, va? Jaha. Här står jag med en bensindunk mitt i gatan utan någon bil. Ah, ja. Gött snack! Vi ringer in den igen. Alltså. Katastrof. Vi drar till kasino för det här nu. Jag hade tänkt att vi skulle kunna gå och göra lite... Smälla lite fartkamera och sånt. Liksom. Men nej, kan inte göra. Alltså grejen, man borde, bilen borde bli billigare för man köper den utan... Nice, utan, ifall man köper den utan front och sånt. Halva bilen försvann nu. Såg du när vi krockade hans bil innan? Halva hans bil försvann. Den var ju borta. Det är okej, vänta, jag vill kolla. Kan vi, vänta, vehicles, doors, everyone, öppna. Vi sätter sådär, vehicle doors all. Okej, okay. Vi kan lätt ta av fronten från den här bilen. Hur gör vi det lättast? Ta bort, jag vill ta bort alla dörrar och sånt. Här, ta bort den här dörren. Så där, den borta. Någon hjälp mig borta, hur tar vi bort fronten då? Jag var mästare på sånt här förut, men jag kommer inte riktigt ihåg längre. Åker vi fram så kommer den stängas, va? Vänta, jag får börja in den här stoppen. Nej! Eller vad tror ni, kan vi... Jag var sådär, jag tror inte får. Nej, vänta, kolla, ifall vi... Jag tror vi kan. Ska vi testa bara... Det är säkert någon som vi har koll, mer koll på det här man gör. Jag testar bara skjuta inte med minigun då. Ja, oh, okej, okay. Det där löser det. Där fixade vi. Alltså, vi har ju ingen bil kvar. Kan vi få bort motorn? Vänta, bakluckan. Jag vet inte, vi kan testa. Nej, för den sitter lite hårdare på... Jag får skjuta från andra hållet. Det är samma sak där. Ja, den sitter lite mer fast liksom. Vad har vi köpt? Och det här är liksom från fabrik. Här är bara ut och gasa. Köp liksom. Tror ni kommer ner någon besiktningen med en sån här bil alltså? Kanske blir en svag etta. Alltså. Jag menar, vi har en tank där borta. Annars... Snö! Snö! Ja! Är det fuskare? Åh, massa centaur... Massa centaur... Det luktar fuskare. Det luktar fuskare. Vi har hamnat i fuskalobby, mina vänner. Det luktar fuskare här, alltså. Eller hur? Vänta, snow? Det luktar fuskare. Snö. Vi hade typ 50 centornos. Och där var stockcentornos också. Så de var framspanade. Kommer ihåg ni som har sett video med taxin? Det här, de är ju inte pimpade, eller hur? De är ju bara stock. Det är någon som har spanat fram massa centornos och pajat dem. Kan det vara han i tanken? Är det någon i en tank? Vad mysigt! Åh, det snöade lite idag. Ja, väst alltså. Pyttelite. Jag tror det säkert kommer borta snart. Men det var mysigt lite snö. Är den här bra på att sladda? Det är nu vi ska hämta Volvo. Det är nu man hämtar Volvon alltså. Nej vad nice, vi fick ju försmak på snön. Det är nu man bara går och hämtar Volvon och glider runt. Åh, in här. Äh, vad nice, vad mysigt. Okej, nej, jag tycker inte om den här bilen mer snön alltså. Jag gör det, köp inte den här. Gör inte det. Alltså 800 000 mina vänner. 800 000, det är bara... Det är bara inte värt det. Fattar du vad jag menar? Det är bara inte värt det. Man får en halv bil i GTA. Alltså det är liksom, det är inte värt det någonstans. Den är inte snabb, den är jobbig att köra. Den är lätt att köra, men den är jobbig. Har han lämnat eller är det ingen som sitter i den här tanken? Så vi testar snoren. Den är lätt att köra, men den är jobbig för att den är så svår att svänga. Det är det. Den är väldigt knepig på svängarna alltså. Den är väldigt knepig på svängarna. Kan vi testa upp in i tanken? Men den, ifall det är någon som lyckas göra en snygg, snälla skicka in en bil. Har vi en gratis tank nu? Är det någon inne? Nej. Let's go! Let's go! Våran där borta. Är det här din tank jag snott eller? Här då! Nu kör jag alltså. Vad kom... Va? Vart kommer han från? Åh nej! Åh nej! Åh, jag tog han! Vad ägd! Kolla, inte flygande köttbullen kom! Plockade rätt i fejan. Nej, vad sjukt. Han bara försvann. Vilken level var han? Level 145, men då var han inte helt.
Nej, jag tror det satt den. Det där var ju bra skott annars. Eller han stannade. Han backar. Jag ska vänta helikoptern. Jag kan inte nå dig. Försöker få bort lite polisbilar. Har han laddat? Har han taggat till? Nej, han är borta. Han hade Centauren. Kan det vara fuskan? Kan det där vara fuskan? Han som fan hade någon Centauren alltså. Eller fattar du vad jag menar? Hej då. Precis när han lämnat till en motorcykel. Alltså kommer man att mucka med en förlyande leksak som motorcykel, ja men då får man ta skiten. Den är så OP den motorcykeln, så att det är bara nice vid lyckas plocka dem. Det är ingen sorg här alltså. Är det någon till där framme? Ja, jag fick det. Jag såg inte alltså någon. Oops. Jag vill bara gå och göra. Jag vill bara paja vår bil. Jag vill inte ha kvar den alltså. Jag vill bli av med den. Ha det bra. Nej, min svett. Nej, jag når inte. Okej, polisen får ni gå och beslagta den här bilen. Kör in den på skroten. Vänta. Flyger mot cykeln tillbaks. Jag når inte. Du var så sjukt träffade vi honom. Nej, jag når inte. Kolla, jag når inte honom. Vad ska jag göra? Hur träffade vi oss? Fattar du sjukt att vi tog han innan? Ja, men jag kör över polisbilarna också. Det här är nog slutet för oss. Sluta. Alltså. Vart är han? Han kör in i vägg. Han är sämst. Jag når han inte. Han är en liten flygande fisk. Jag ber. Han kan bara få plocka. Han är så hal. Han är som en hal fisk, mina vänner. Han är som en hal fisk alltså. Varför har inte vi sprängt sen? Har vi en fuskartank? Visst har vi snott en fuskartank? Visst är det som är, för vi har inte dött den. Han borde ha sprängt den för länge sen. Alltså det här är jobbigast jag varit med om i mitt liv. Det här är det värsta jag varit med om i mitt liv. Kan jag få ta honom? Vart är han? Där. Han är så liten och snabb. Det är som att... vi har någon. Nej, det är han. Är de? Han får inte komma hit alltså. Han pajar oss innan. Kolla, han skriver modder i chatten. Men han tror att vi som fuskar. Alltså, jag hade också trott det för jag var honom. Helt plötsligt någon som åker runt i en tank. Aim better. Vad taskigt. Åh, vad toxic. Men vad kul ändå. Det kommer de med flygande motorcykel. Det är klart man kan vara lite. Det är tillåtet då. Alltså, nu är det tillåtet. Kom igen, ta. Alltså, det här är så. Nej, det är till. Nu är de två. Alltså det är så svårt, jag fattar inte hur omöjligt det är att träffa. Vi har tagit en också, jag är... Kolla, det ser ut som vi träffar, men vi gör bara inte det. Han har ju rök bakom. Men fuskar de här, alltså, eller ha... Jag vet inte, har vi träffat? Alltså för kolla, han har rök, jag vet inte, kan man ha det verkligen? Vad är det som händer, mina vänner? Kom igen. Alltså det är så svårt, nej! Det är så svårt, jag får panik! Kom igen! Nej. Det är omöjligt. Jag kämpar på, mina vänner. Jag gör mitt bästa. Nej. Alltså det går inte. Jag försöker verkligen. Jag vet inte hur det ser ut på kameran. Men alltså, för även fast jag typ så försöker förutspå vart de åker, så alltså det går liksom inte. Sen samtidigt, han kan ju också vara, jag vet ju inte, han kan ju lika gärna vara odödlig. Ni fattar vad jag menar. Alltså det är inget, vad är det som talar för, ifall vi är odödliga så skulle han lika gärna också kunna vara det. Så vi skulle ju tekniskt sett kunna träffa, alltså för första gången vi träffar dem första skottet. På tekniskt sätt skulle vi kunna träffa honom några gånger. Bara att inte har... På samma sätt som... För alla är inte odöda. För jag vet inte ifall det är tanken som är odöda eller ifall det är vi som är odöda. Fattar ni? För alltså kolla själva... Första kille... Alltså han... Vi dödade en kille förut. Han med likadan bil som oss dock. Kan vi döda honom? Ja, det kan vi. Okej, så att det är tanken som är odöda. Det är inte vi. Så då är det antingen deras flygmotorcykel eller vi. Men det är ju konstigt, vi borde ha träffat dem än så länge. Alltså känns det som vi borde, alltså vi träffade honom första. Eller så var att vi fick det sjukaste skottet i vårt liv första gången där. Och att vi hade typ där världens tur att vi dödade honom. Kan vara det alltså. Jag fick han, jajamensan. Vi löste det, jag tar det som är minst. Alltså
Det där får jag nöja mig med. Jag får nöja mig med det där, mina vänner. Åh, oh, gud, vilken kaos. Jag har stått här länge och känt att jag har försökt. Jag fick en äggklädd. Ja, men det var också jättemycket att kolla. Jag vet inte ens vad som händer. Helt plötsligt sitter vi i en tank. Den parkerades på gatan. Jag hoppar in. Jag är nöjd. Ska han ingen emotcykla det? Nej, det ska han inte. Nej då! Aj, förlåt! Det är bara snö ute. Alltså, jag längtar till snön när GTA kommer. Vi kommer göra så mycket roliga videos då. Tills dess då, ta hand om er. Vi syns och hörs. Hej då, hörni.